Syftet idag är ju då att demonstrera och protestera mot Försäkringskassans rättsosäkra behandling av sjuka. Vi kommer att gå runt till er och filma en snutt om ni vill. Om ni vill på någon minut skicka en hälsning till Strandhäll och kompani. För det kommer att vidarebefordras till Strandhäll. Vi har ju en hemsida. Vi har också protestlistor som jag gärna vill att ni skriver på. Jag tänkte uppvakta Jimmy Jansson med dem. Och hoppas att han vidarebefordrar sin tur till Strandhäll. En stor grej som vi har reagerat många på är att Försäkringskassan bedömer arbetsförmågan. Läkarintyget räknas bara som en liten del i utredningarna. Och vi anser ju att har man inte en medicinsk kunskap så kan man heller inte bedöma arbetsförmåga. Det är omöjligt, anser vi. Så därför måste läkarintyget ha en större kraft idag än vad det har. Tyvärr så senast nu i veckan så fick jag nobben av en läkare. Han kunde inte ta emot mig. Jag har varit sjuk i 1,5 år, jag är multisjuk. Han förklarade att jag får inte tid med dig. Det blir för mycket skriverier till Försäkringskassan. Den tiden måste jag lägga på att behandla sjuka. Jag förstår honom, jag håller med. Även läkare går ju på knäna idag. Jag läste i läkartidningen.se om läkare som faktiskt är sjukskrivna själva på grund av stress. På grund av Försäkringskassan i sin tur. Jag såg också ett inlägg från Vänsterpartiets partiledare, Jonas heter han. Han menade på att Försäkringskassan har fått ett regelverk från regering. Det här regelverket kan Strandhäll dra tillbaka idag utan problem. Strandhäll säger själv att de ska tillsätta utredningar. Det här med sjukförsäkringen ska hon försöka förbättra under mandatperioden. Men mandatperioden är väl 3,5 år till vad jag vet. Hur många hinner bli utförsäkrade och hamna i ekonomisk kris? Hur många mer självmord får vi på den tiden? Så att jag kommer att framföra till Strandhäll här i samband med det här att hon får dra tillbaka regelverket om det är så enkelt som Vänsterpartiet säger.